Cabaret och burlesk tänker man på vackra damer som dansar på stolar. Och det kommer vi få se alldeles strax. Men de här damerna påstår sig vara en riktiga good girls. Tror du på det? Högst oklart. The jury is still out on that one, skulle jag säga. Plats på scen för...